Gustav Engvall, efter 3-0 mot San Marino, du har just varit uppe på läktaren och pratat med morsan och farsan. Vad sa de? Viktig match som vi vann och inte den lättaste. De krigar för sitt land verkligen och ställer upp bra faktiskt. Så det är en tuff match, men vi lyckas göra några mål skönt. Däremot blev det ingen mål från dig. Är du besviken? Besviken vet jag inte om man kan vara när man vinner med 3-0. Men mot sånt där motstånd borde man väl pangat in några bollar tycker man. Och jag var nära några gånger, men ibland går de lite ut istället för in bakom mållinjen. Så nu var det sån då. Du var lite irriterad några gånger på deras maskande och att de la sig ganska enkelt. Hur arg var du på en skala? Nej, jag var inte så arg egentligen. Det var mer frustrerande. Men vi leder med 2-0. De ligger under med 2-0 och de får en frispark och de skjuter väck sin egna boll. Liksom. Nej, men liksom, det får finnas en gräns också. Så jag är inte van vid det, så nu får vi ta lärdom av det och gå vidare. Nu ska ni spela en träningslandskamp här mot Polen. Det blir lite tuffare motstånd. Ja, det blir det. Polen är ett bra lag och det är kul att åka med det här eget ner till Polen och få lite fler dagar tillsammans och börja bygga laget inför kommande matcher.